Skönt. Nu är det dags att sova. Ja, vi skulle bli skönt, Helium. Jätteskönt. Ja, men Camilla, om man inte är trött då, måste man sova då? Fast Musse, du vill väl inte missa morgondagen? Nej. Jag vill inte missa någonting. Exakt. Och om inte du sover nu, Musse, då kanske du somnar när vi andra har som roligaste morgon. Nej, lugn nu. Jag vill inte sova när ni har som roligaste morgon. Jag vill också ha roligt då. Ja, precis. Mm. Och då är det nog bra om du sover nu så att du orkar ha kul imorgon. Exakt, Musse. Ja, kanske det då. Eller hur? Jag känner faktiskt nu att jag också vill sova nu. Vadå? Blev du trött nu helt plötsligt? Du var ju pigg alldeles nyss. Nej, men alltså, trött och trött. Jag känner att det ska bli väldigt skönt att sova nu faktiskt. Alltså? Nu, oj. Nu känner jag. Vad? Oj, vad trött jag blev. Ja, nu blev jag så trött. Jag somnar nu. Oh, vad håller på med sig? Ja, men det är bra. Det är bra att han blir trött. Att han vill sova nu. Där hör du. Oh, vad håller på att retas, Musse? Nej, men tyst nu, Helium. Nu måste vi sova så vi orkar leka imorgon. Ja, jo. Det är ju för sig sant. Men Camilla? Ja, Musse. Kan inte du berätta den där fina sagan om vinden som spred kärlek? Ja! Den är ju så fin. Kan du det? Ja, men absolut. Ska ni lägga er till rätta nu då i era sängar? Ja, jag ligger redan jätteskönt. Jag ska bara dra upp täcket. Jag också. Eller, nej, vänta lite. Det är någonting under min rumpa. Under din rumpa? Jo, vänta. Vad är det här? Va? Vad är det här? Va? En legobit? Oj. Varför har du en legobit under rumpan? Det kan inte vara skönt. Men Musse, jag har inte lagt den där själv med flit, fattar du väl? Nej, den kanske hamnade där när vi lekte med lego tidigare idag. Ja, men så kan det nog absolut vara. Men kasta bort den nu så Camilla kan börja berätta sagan. Okej. Hej! Aj, rakt i mitt huvud. Ja, men förlåt Musse, det var inte meningen. Inte bra, Musse. Aj. Jag kommer få en legobula. Ja, men aj. Musse, det är inte många som har en legobula. Va? Du kommer ju bli speciell. Kommer jag? Ja. Ja, men det är ju kul att vara speciell. Då vill jag ha kvar min legobula. Ja, men nu är det dags att sova. Nu måste vi börja och varva ner. Jag håller med. Jag också. Bra. Då slappnar ni av när ni ligger i era små sängar. Mm. Och så andas ni in. Och så andas ni ut. Oj, vilken lång utandning. Ja, men det är jättebra att andas ut långsamt. Men nu ska vi lyssna på en saga. Som är fantastisk. Sagan om vinden som sprider kärlek. Exakt. Den här melodin är så fin. Ja, en av våra favoriter, Musse. Speldosan. Men slappna av nu. Och så andas vi in igen. Och så andas vi ut. Åh, vad skönt. Sagan börjar snart. Men fram tills dess så vill jag att ni känner hur era kroppar ligger tungt och vilar emot er madrass. Skönt. Här har ni det bra. Här är ni trygg. Det var en gång en liten by som låg långt, långt in i skogen. Så långt in så att ingen hittade dit. Förutom de som bodde där, förstås. Ja, tur, verkligen. Nu vill jag att ni ska blunda, för att nu ska vi tack vare vår egen fantasi hälsa på
i den här lilla byn. Oh. Vi ska gå in i den och titta runt och se hur det ser ut. Vill ni följa med? Ja, det vill vi. Om vi vill. Mm. Ja, så spännande. Ja, men då går vi. Ja. Genom skogen och mot den lilla byn. Ser ni grinden där framme? Ja. När vi når den, då har vi kommit fram. Det är inte långt dit. Nej. Så vackert det är här i skogen. Ja, men visst är det. Musse, ja. Du måste blunda. Ja, ja. Ja, för det är i din egen fantasi som du ska se skogen. Annars funkar det inte. Nej, jag råkade tjuvtitta lite. Men nu blundar jag igen. Mm. För jag vill inte missa det här. Nej, det vill du inte. Vad bra. Titta! Vilken stor rosa grind! Wow! Vad den blänker vackert. Ja, som ett smycke. Ja, men då ska ni se vad som döljer sig bakom grinden. Det om något är vackert. Nu blir jag så nyfiken. Ja. Öppna grinden, Camilla. Öppna den. Jag öppnar den nu. Okej, nu öppnar jag den. Vad vackert. Verkligen. Det ser ut som ett sagoland, Camilla. Ja, visst gör det. Ja. Titta träden. Titta på bladen. De är lila. Och blå. Aldrig sett det tidigare. Nej, så häftigt. Wow. Välkomna till en magisk värld. Tack för att vi får följa med. Verkligen. Det är en ära att ha med er på den här resan. Och även du som lyssnar på den här godnattsagan. Tack för att du också följer med. Ja, det är jättekul att du också lyssnar och följer med. Ja, delad glädje är dubbel glädje. Ja, precis. Ja. Men glöm inte att fortsätta att blunda. Nej. För nu ska vi fortsätta på resan. Men innan dess... Så ska vi slappna av. Ännu mer. Känna hur våra kroppar ligger tungt och vilar och slappnar av emot madrassen i våra sängar. Ja. Då fortsätter vi att gå in till den lilla byn. Följer ni med? Ja, vi följer med. Vad bra, då går vi. Nu går vi. Hör ni hur mysigt bladen knastrar under våra fötter när vi går? Ja, det låter roligt. Det känns skönt också. Ja, som att gå på en madrass. Det är så mjukt. Ja, vad mysigt. Behåll den härliga känslan. Ja. Och fortsätt att blunda och slappna av. Titta er omkring i den här fantastiska trädgården som vi har kommit in i. Ser ni något speciellt? Ja, jag ser en stor katt där borta som vinkar till oss. Jag ser också den. Ja. Hej katten! Nu vinkar jag tillbaka till kissemissen i min fantasi. Ser ni någonting mer? Jag ser en jättestor sjö där framme. Ja. Det glittrar som om det ligger diamanter på botten. Gör det det, tror jag? Ja, det tror jag absolut att det gör. För det här är ju en magisk värld. Ja. Som vi hittar på i vår egna fantasi. Men Camilla... Hur kommer det sig att det kan vara så otroligt vackert här? Ja, men det är på grund av vinden. Vinden som sprider kärlek och värme vart den än kommer. Nu får vi höra sanningen. Ja, berätta mer. Ja, men glöm inte bort att blunda och slappna av. För snart ska vi sova
så vi orkar med morgondagen. Mm. Absolut. Snart ska vi sova. Det ska bli skönt. Ja, det är bästa godnattsagan det här, Camilla. Mm. Man blir så avslappnad och glad. Den är så mysig. Mm. Kommer drömma fina drömmar i natt nu. Ja, vad bra. Mm. Men berätta om vinden nu. Ja. Ja. Den här alldeles speciella vinden åker ofta till platser som är väldigt mörka och dystra för att sprida kärlek och värme. Men vad menar du att det inte alltid har varit så här fint och vackert här? Jo. Nej, det har faktiskt varit mörkt och kallt här i över 400 år. 400 år? Det är ju jättelänge. Ja, det är ju lika länge som du har levt, Camilla. Hör du måste passa dig. Så gammal är jag inte. Nej, men det är inte långt ifrån. Ja. Men vad hände sen då? Jo, plötsligt en dag så hörde de hur vinden började susa kraftigare uppe bland trädkronorna. Oj. De hade aldrig hört någonting liknande tidigare. Nej. Och det hade de rätt i. Jaså? För den här vinden kom med en massa värme och kärlek och omfamnade hela byn och alla som bodde i den. Omfamnade? På vilket sätt då? Ja. Jo, människorna som bor här i byn kände plötsligt hopp. De blev glada och började dansa och sjunga. Och det efter att ha varit ledsna under en väldigt, väldigt lång tid. Och du menar att det var vinden som gjorde det? Ja, kärlekens och hoppets vind. Vilken bra vind! Ja. Tänk om den vinden kunde finnas på riktigt så att vi också fick träffa den. Ja, men eller hur? Den vinden vill jag också träffa, Camilla. Jag med! Ja, det förstår jag. Ja. Och vet ni vad? Nej. Det kan ni också. Va? Kan ni? Va? Vad är det du säger? Är det sant? Ja, den finns omkring er hela tiden. Bara ni är uppmärksamma. Men vadå? Menar du att den här vinden finns på riktigt? I våra riktiga liv? Mm. Och inte bara i våran fantasi? Ja, finns den ute på lekplatsen till exempel? Mm, det gör den. Mm. Och vet ni vad som är så bra? Nej. Att den kommer oftast till en när man behöver den som mest. Hur då menar du? Ja. Jo, den känner av ifall man är ledsen eller mår dåligt eller känner sig ensam. Oj. Då kommer vinden och stryker den om kinden. Oj. Nu när du säger det, Camilla, så tror jag att jag träffade den vinden tidigare idag. Är det sant? Ja, för jag kände mig faktiskt ledsen tidigare idag. Och då kände jag något varmt som omfamnade mig helt plötsligt. Det måste vara kärlekens vind. Jag tror det var det faktiskt. Det tror jag också. Och med det sagt så är det dags att börja varva ner på riktigt nu. Mm. För nu behöver ni sova. Ja, jag börjar verkligen bli trött. Jag med. Camilla, ja? Kan vi inte köra den där godnattleken när man går igenom kroppen från topp till tå? Absolut, kroppsskanningen. Ja, kan vi köra den? Klart vi kan. Är ni beredda? Ja, jätteberedd. Bra. För då blundar vi och så känner vi hur madrassen mjukt tar emot oss i sängen. Och så börjar vi med att fokusera på våra tår. Känner ni era tår? Ja, jag vickar på mina. Jag med. Bra, då har ni kontakt med era tår och hela er fot. Fötterna känns tunga. Låt dem vila emot madrassen. Hela jag vilar. Så skönt.
Då fortsätter vi uppifrån fötterna och så känner vi hur tunga och avslappnade våra ben är. Jättetunga. Glöm inte att fortsätta blunda hela tiden och slappna av. Tror jag somnar snart. Ja, men det är ju jättemysigt, Musse. Man får somna precis när man vill. Skönt. Så fortsätter vi upp till våra mage, vår bästa vän. Så kan vi lägga våra händer på magen. Ja, jag har gjort det. Jag också. Bra. Då känner ni att när vi andas in så åker magen upp. Och när vi andas ut så åker magen ner. Fortsätter vi upp till våra axlar. Vi känner hur vi helt och hållet slappnar av i axlar och nacke. De ska inte vara uppdragna mot huvudet och öronen, utan axlarna ska luta tungt ner emot kroppen. Ni ska bara slappna av. Jag tror Musse har somnat, Camilla. Ja, vad bra. Håller du på att somna också? Jag somnar nu. Jag somnar nu. Det gör du rätt i. Godnatt, bästa Camilla. Godnatt, bästa Helium. Dröm sött. Så ses vi imorgon igen.